God morgon, idag är det sista heldagen här på Malta och såklart så tänkte jag vlogga den. Nu är klockan 9:30 och jag och Klara ska in till företaget där vi jobbar på som ligger typ vid flygplatsen för att vi ska få ett sånt här intyg om att vi har varit där så att man liksom kan, för det är bra när man söker jobb senare. Så det ska vi få, så vi ska bara åka dit och sen så ska vi typ åka tillbaka och då ska vi åka till den där stranden som vi var på i Sankt Juliens och Sola. Och sen vill jag äta Subway. Det är vad jag vet om dagen idag. Men nu måste jag tvätta av mig sminket. För att jag somnade med smink igår. För vi var ute och åt på en fin restaurang igår. Så somnade jag med smink. Måste tvätta av det. Så att jag får lite bränna i ansiktet. Och sen måste jag bara byta om. Och sen åker vi typ dit till kontoret då. Så nu ska vi gå. Jag har packat den här väskan med lite så här saker som jag ska ha när vi är på stranden då. Så att då åker vi bara till kontoret nu och sen drar vi dit. Nu är det stress i bussen här. Klara fan. Klara springer långt framför mig. Åh herregud. Jag har så ont i benet också. Kan ju knappt springa. Försvann bussen? Vad fan? Sprungit i onödan. Hello. Det här är då huvudkontoret. Är det någon här inne? Nu är vi äntligen i Sankt Julien, så nu ska vi äta Subway och sen ska vi gå till stranden. Alltså bussfärden, alltså det tog ju nästan 1,5 timme. Vi var på den kvart över. Okej, okay, 1 timme och någonting. I alla fall, väldigt långt. Nej men gud vilken kö Klara. Nu har vi äntligen fått maten. Oj, jag kastar sallad. Så nu ska vi äta och sola. Klockan 4:30 så att vi ska dra oss hemåt. För att vi ska typ duscha när vi kommer hem och sen ska vi göra ordning oss. Och sen så ska vi ut och äta på en fin restaurang eftersom att det är liksom sista dagen. Då får vi lyxa till det lite. Fan vad jag tror jag bränt mig. Ryggen. Ja, jag ser det. Jävla skit. Som ni ser nu så har jag duschat och så, men jag ska springa till Lidl så att ni får följa med först innan jag pratar med er igen. Ordentligt. Bra, det var bara Klara. Så jag har med mig 1 euro nu för nu ska vi gå och köpa chips. Nu ska vi se här, här är min favoritchips. Nu är jag hemma från Lidl. Så, ja. Men den där bussresan hem från Sankt Juliens hit tog mer än 1 timme. För sen så stannade bussen och då var vi tvungna att gå sista biten. Det var jävligt långt. Så är helt slut, jag har ont i fötterna så nu ska vi bara lägga oss. Eller jag ska bara lägga mig, äta lite chips och kolla på någon serie eller på någon film eller någonting. Så jag bara vänta tills jag ska göra ordning mig. För klockan är typ 6:40.